Montler igen. Långt igen. Får vi se vad det blir för flagga då. Vit flagga igen. Och... han kan nog vara några centimeter till det där. Ja, han har ju 8,22 som personligt rekord. Tobias som hade lite trevande inledning på den här säsongen. Han tog en vaccinationsspruta där han fick lite reaktion och har fått ställa in en del tävlingar men kommit igång. 8,23. Personbästa med en centimeter för Montler. Och här har vi precis som det du pratade om, Kajsa. Man kan se att ansatsen funkar verkligen och rytmiken finns där. Och det...